problematiken då? För jag bor i Landvetter. Hade det inte varit bättre att satsa på att bygga ut den för att kunna få folk att åka mer kollektivt än istället för trängselskatten? För så som det är nu så kommer nästan samtliga expressbussar från kranskommunerna sluta gå in i Göteborg. Vilket gör så att jag får göra 4 byten när jag åker med buss, till skillnad från tidigare och 1. Alltså, inte det bättre grej att försöka få folk ifrån bilarna och försöka åka kollektivt istället för att försvåra för oss också. Det blir till och med sämre för oss. Numera. Vem känner sig manad på allt av det här? Ett sista svar också, och sen måste vi börja runda av. Och då är det så tråkigt, så då är det så att det är Västtrafik som är ansvarig för att lägga linjer, och det är Västra Götalandsregionen som så att säga står för planeringen och tar av sig notan pengarna. Så att där har jag, vi har ingen här från Västtrafik idag som skulle kunna bemöta det. Men det borde ni tänka på också, om ni ska tänka på allt annat. Jag bara komplettera. Att, jag har innan och ställa frågan. Nu är vi på den sista, så det är lite sent här. Jag kan komplettera bara att frågan är ställd i trafiknämnden och vi ska få svar på samverkansproblematiken som finns med Västtrafik. Från och med 9 december nu så kommer det bli väldigt svårt för kranskommunerna att ta sig in Göteborg. Ja, och ta sig vidare. Jag håller med dig. Och 13 december tror jag vi har trafiken. Är det någon som vill ställa frågor till mig så får ni gärna komma fram efteråt.